Det är ganska många, hur många bandet här har köpt någon, ni är lite rockkillar, du är, Henkan, du står lite fräckt upp och säger så. Släpp med, har du varit med i Melodifestivalen också? Nej. Ja. Tack och lov. Vill du köra en låt till? Ja, det ska jag göra. Jag vet att du ska göra den, och du gör det med bravur. Ge en stor applåd.